1976. Inget konstigt om här inte. Vad fan? Sätta dit en grind på en 70-talskåne. Alltså hissbesiktning i Sverige, vi är så jävla värdelösa på att sätta dit tillverkningsnummer. Ja. Har jag märkt. Och här kommer det också. Vad blir det när det... Inga tester här. Inte så mycket. Inte det här, det låter så konstigt. Jävlar vad det har varit. Ugh.